Hallå där, du som är funktionär på Vidöstensimmet. Adam Svensson heter jag och kommer här med lite information till dig om vad som gäller nu när det snart är dags för dig att hjälpa till på detta fantastiskt trevliga arrangemang. I din mailbox så hittar du ett information om var du ska vara och när. Vi tittar på det dokumentet så ser det ut så här. Till exempel, det kommer stå ditt namn, i det här fallet så har vi Noah Svensson. Det kommer stå var någonstans du ska vara, Osudden, och sen så står det vilken uppgift du ska ha, Safe Swimmer. Den här linjalen som du ser till höger här, det är alltså helt enkelt som så att det är klockslagen. Klockan 5, klockan 6, klockan 7, klockan 8 och så vidare. Tittar man riktigt noga så är den indelad i 4 små sektioner, så varje sån här liten sektion är då 15 minuter. Så för dig som kan tyda den här så ser du från 5 till 7 kommer han att befinna sig på Osudden med uppgiften Safe Swimmer. Sen fortsätter det till Funtabo, mat och dryck, sundet, parkeringsvakt och så vidare. Och du kan också följa då i högerkolumnen vilken tid det rör sig om att han ska befinna sig där. Men ytterligare en sak, det är att du kommer att i din mobiltelefon kommer du att kunna få ytterligare instruktioner. Så vi kikar lite grann på det. Ser ut så här. Att hjältar, det är ju du det. Så, som hjälper till att göra detta arrangemang möjligt. Du skriver ditt namn. Jag heter Adam. Trycker på nästa. Då kommer jag då fram till välj depå uppgift. Och vad var det nu? Vi låtsas att jag heter Noah då. Safe Swimmer Osudden. Då börjar jag då att till exempel välja depå uppgift, så väljer jag Osudden där. Går jag ner och trycker på nästa. Vad händer då? Jo, då får jag fram alla de arbetsuppgifter som ligger på Osudden. Och det var ju Safe Swimmer. Då kan jag scrolla ner här så säger jag Safe Swimmer Osudden. Och sen trycker jag på nästa. Och då kommer jag fram för lite instruktion och inte minst en liten film i linen. Så nu ser vi då en film som berättar hur går det här till. Det är ju då ljud till den här, så att det här är då en möjlighet för dig att kunna använda när du väl står på plats. Men du kan redan nu, eftersom du har fått det här mejlet, gå in och titta var ska jag vara, när ska jag vara, vilken tid och vilken uppgift. I de allra flesta fall så finns det en film eller en instruktion som visar var du ska vara. Så att det här är ett sätt att säkerställa att den här informationen går ut till oss nästan alla 30 funktionärer, att de vet var de ska vara, när och så vidare.